Strax efter klockan 11 i förmiddags landade Moskvaplanet på Arlanda. Rein Mets, hans hustru och 5 barn välkomnades av ett 30-tal landsmän. Tervis teile. Jeesus on ühel, ma olen seal vapustav. See on kõrv, et... Efter välkomstkramar förklarade Rein Mets varför han måste lämna Estland. Ma olen usulis poliitilise organisatsiooni elusõna üks juht. Förra veckan utvisades 2 estniska buddhister och flera väntas nu följa efter. Så att võibolla inimest 30-40 inimest elusena kogudusest lausa, see on kõige ekstreemsem grupp, kes minuga koos on töötanud ja ilmselt neid tasapisi hakkab ootama nimelt samasugune saavus. På frågan varför utvisningarna kommer just nu pekar han på att nationaldagen, 70-årsdagen av Estlands självständighet, inträffar i nästa vecka. Ma arvan, et ka minu viisa peal oli näha seda, et see oli 4 päeva enne 24. veebruari. Et ühelgi juhul ei oleks ühtegi liidrit sellist aktiivselt, Ja, det finns ju en klar koppling till de händelser som förväntas. Större uppmärksamhet kunde exilesterna i Sverige knappast räkna med, och det var Sovjetunionen som hjälpte dem. Samma dag som esterna firade republiken Estlands 70-årsdag tvingas familjen Rein Mets lämna Estland. Rein Mets är en av initiativtagarna till Harta och Tiffin, som manar till enad front i kampen för verklig frihet och parlamentarism i Estland. Hans fru och 5 barn utvisades också, eftersom Harga 87s medlemmar avsagt sig sovjetiskt medborgarskap och skrivit till USA om vad de kallar det förslavade estniska folkets tragiska situation. 70-årsjubileet lockade 1600 deltagare, en del av dem från Lettland, Litauen och Polen, som först fick höra kören sjunga Estlands inofficiella nationalsång, Vårt land. Mätt i människoliv och mätt i lidande så var det som drabbade Estland under och efter det andra världskriget värre än det som sedan 1979 har drabbat Afghanistan. Mellan 1939 och 1958 minskade Estlands ursprungliga befolkning med cirka 30%, närmare en tredjedel. Genom dramatisk flykt västerut, genom massdeportationer österut, genom offer i krig och genom brutala avrättningar. Moderatledaren slutade med ett leve för det fria Estland. Elagu vaba Eesti. Mest intryck gjorde ändå de utvisade. Senaste veckan har 8 oliktänkande ester kommit till Sverige. Ställen för valet att förvisas till Sibirien eller resa utomlands.